hej och välkommen till ett nytt avsnitt av 24 fotboll. Och den här veckan så befinner vi oss i AXA Sports Center i Södertälje där upptaktsträffen inför Superettan äger rum. Med andra ord så blir det alltså fokus på Åtvidaberg i det här programmet. Men först och främst så ska vi titta tillbaka på fotbollsveckan som varit. Det började ju bra för Linköpings FC i damallsvenskan. De vann borta med 3-0 mot Sunnanå. Men sen i hemmapremiären mot Göteborg i söndag så fanns det en reporter här som satt och skämdes. Till att börja med, välkommen hit. Ja, tack så mycket. Tack. Du satt och skämdes på läktaren, du hade skrivit upp dem. Varför blev det som det blev? Oh, frågan till mig. Nej, det var väldigt överraskande att se LFC i söndags. Jag var i Skellefteå torsdags. De spelar bättre än på många år vad jag har sett dem göra. Och sen kom man på söndagen med segerförhoppningar. Och du hade håsat dem? Ja, jag hade håsat dem i tidningen och satt där som ett fån på läktaren. Folk kom förbi och frågade, skulle inte det vara bra? Och vad skulle jag svara på det? Jo, det var bra i torsdags men tyvärr inte idag. Jag vet inte vad som hände. Jag blev ändå förvånad i positiv bemärkelse över hur deppade spelarna var efteråt. Det är ändå bara omgång två. Jag tror de blev lite chockade själva faktiskt, men det är ju positivt som du säger att de tar det på allvar. De vet att minsta poäng tapp i den här serien, det kan bli dyrbart till slut. Och jag tror de har ältat det här men, och pratat igenom det ordentligt. Eller det vet jag att de har. Det var alltså Linköpings FC. Det nästa lag att premiärspela är alltså Åtvidaberg i Superettan. På måndag möter de Syrianska hemma på Kopparvallen och vi har kollat läget med OFF-tränaren Daniel Wiklund som har befunnit sig här på upptaktsträffen i Södertälje. Daniel Wiklund, tränare i Åtvidaberg. Solen skiner idag, men ser du några orosmoln på Åtvidabergs himlen inför seriepremiär? Nej, inte som det ser ut nu. De spelare som vi har som är skadade, de kommer att vara i speldugligt skick till måndag i alla fall. Nu är det en knappt vecka kvar till premiären. Vad är känslan? Nej, det är ju spänd förväntan naturligtvis samtidigt med den här lilla osäkerheten som man har. Nej, det är en positiv känsla helt klart hos mig. Det är det. Vad ska vi förvänta oss av OFF efter den här säsongen? Ni har nosat på allsvensk kval de två senaste säsongerna, men nu då? Ja, vi ska att sänka målsättningen eller förväntningen på oss, det tycker jag inte man ska göra. Men däremot så ska man då vara på det klara med att vi har föryngrat truppen kraftigt i år och vi har en väldigt stor ödmjukhet inför uppgiften och det kommer att prägla vårt spel i år. Det hoppas vi. Bästa laget i Östergötland då? Ja, men det hoppas vi naturligtvis att vi ska bli. Det är ju det vi arbetar efter, naturligtvis. Ja, Daniel Wiklund var det där, OFF-tränaren. Och du Peps, vad är dina tankar inför OFF-premiären? Ja, det ska bli en spännande och jämn superetta som vi har att se fram emot här. Och Åtvidabergs FF kan absolut vara med i toppen, precis som i fjol. Kapacitet finns att slå alla lag i den här serien. Men truppen är väldigt tunn, känslig för skador på vissa spelare. Christian Bergström, Jesper Arvidsson. Det är spelare som absolut inte får vara borta en längre period. För då blir det tungt. De har ju varit och nosat på allsvensk kval de två senaste säsongerna. Mm. Kommer de att kunna skrälla i år igen? Ja, det tror jag. Alltså, kapaciteten finns, men det är en lång serie. Det är 30 matcher och det är tveksamt om truppens storlek räcker till. För det blir skador, det blir avstängningar och på slutet av förra säsongen så märktes det också en viss trötthet i truppen och OFF-laget. Idag har de flesta tränarna här på upptakten trott på Sundsvall. Några har röstat på Mjällby, några har röstat på Landskrona som favoriter att ta hem serien. Vad tror du? Ja, det vill bara instämma. Sundsvall, Mjällby, IFK Norrköping. Det är de tre stora favoriterna som jag ser det och de flesta verkar hålla med om det. För några dagar sedan så avslutade OFF sitt träningsläger i Turkiet. Men innan de hann resa hem så hann vi prata med deras lagkapten Henrik Fimpen Gustafsson. Ja, det är klart vi har hoppats på att vi finns med där när det blir höst. Men det är klart vi har haft lite tunn trupp och det är tufft i långa loppet när det är 30 matcher.
Hur är det att vara lagkapten i OFF? Ja, hur det är, det är att gå ut och vara sitt vanliga jag helt enkelt. Men det är klart, det finns en stolthet i det att få vara kapten för ett lag. Får man tänka mer på vad man säger på plan som kapten? Jag tänker klaga på domaren och sånt där. Nej, alltså då tror jag du är där ändå och ändrar lite på ditt egen personlighet. Och det tror jag inte är någon bra kombination där heller. För då spelar du ett litet spel istället. Utan det är att vara sig själv helt enkelt. Det tror jag är nyckeln. När du inte spelar fotboll, vad gör du då? Ja, jag jobbar som instruktör på fotbollsgymnasiet för att förvåna alla att man håller på med fotboll bredvid med dem. Men det är det jag gör och sen har jag fru och två barn hemma med och två grabbar, 3 och 5 år. Så att, det finns fullt upp ändå. Ja, det var alltså OFFs lagkapten och målvakt Henrik Fimpen Gustafsson. Och ni som såg förra avsnittet av 24 fotboll noterade säkert hur Peps här höll på att såga sönder våran bänk när han plockade upp sågen för att såga Anders Mäki, LFCs klubbdirektör. Den här veckan är det dags för nya sågningar och hyllningar under rubriken Peps inlägg. Då tar jag fram dem här igen. Min hyllningspipa och sågen. Vi börjar med den roliga, den här. Det var inte mycket som var roligt i och för sig på Folkhemvallen i söndags. Men det fanns en spelare i hemmalaget som var vaken. Det var målvakten Sofia Lundgren. Hon förtjänar respekt för det. Vakna upp ni andra i laget. Har precis suttit och lyssnat på 16 tränare i Superettan. Floskler som vanligt. Vi ska vinna nästa match och så vidare. En enda tränare tror på sitt lag som seriesegrare. Det var Sören Åkerby i Sundsvall. Varför är tränarna så fega? Tro på ert lag, det vill spelarna höra. Typiskt svenskt. Sågen. Ja, det där var alltså Peps inlägg och det återkommer igen nästa vecka. Och spana även in Peters blogg på korren.se eller läs hans texter i Korren för den delen. Förra veckan hade vi en tävling som hette Hur dömer domaren? Då var det hunden Lappin som stoppade en boll på mållinjen. Och vår fråga var kort och gott, hur dömer domaren? Och du Peps, vad är svaret? Ja, jag har ju hört med elitdomaren Magnus Alsen och han säger då att det blir nedsläpp på målgårdslinjen. Alltså inget mål. Eller något sånt, utan det blir ett nedsläpp på målgårdslinjen. Det var alltså svaret på den frågan. Och nu vinnare ska vi först då. Vinnare blev Anders Karlsson från Linköping som gissade rätt. Pris kommer med posten. Nu ska vi ta och titta på veckans fråga i Hur dömer domaren? Ja, vad händer alltså när målvakten sparkar ner en motståndare som står för nära vid en utspark? Det är frågan vi vill ha svar på och adressen ni kan skicka era svar till ser ni här nedan. Och glöm nu inte att LFC spelar sin nästa match i Damallsvenskan borta mot Hammarby på måndag. Alltså samma dag som Åtvidaberg möter Syrianska i seriepremiären i Superettan. Och nästa vecka då tar vi klivet ner i divisionerna lite grann. Ja, då tittar vi lite vad som har hänt där. Det blir spännande. Exakt vad det blir, det ser ni om en vecka. Och tills dess så hoppas vi att ni har det gott så länge. Ha det bra, hej!